Välkomna till dagens lunch med Sieg Light. Ärkebiskop Nathan Söderblom påstås en gång inför en grupp kyrkomusiker ha inlett ett tal med orden: Johann Sebastian Bach är den femte evangelisten. Gå ut och förkunna honom. Om det nu var Söderblom eller någon annan som titulerade Bach som den femte evangelisten, det vet vi inte, men i vilket fall som helst är Johann Sebastian Bach idag känd världen över under just denna titel. Och visst äger den sin giltighet, för det är så han framträder i otaliga orgelkoraler, i de många kyrkliga kantaterna och andliga sångerna som är av hans hand. Idag ska vi lyssna till en annan sättning över koralen Världens frälsare kom här. Och om den koralen står det så här i en bok om Bachs musik. Den andra sättningen över koralen är unik, närmast grotesk duett mellan två basstämmor och melodin i höger hand. Vi lyssnar till Bachs koral. Nun komm dir Heiden. Faderns och Sonens och den helige Andes namn.